Om jag vill klä... Jag slår vad... Sovsalen ligger här uppe, Harry. Rensa tankarna helt, Harry. Tänk inte ens på mig. Och koncentrera dig på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis när trollstaven passerar över pilarna trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har tre delar. Du måste träffa alla pilarna rätt för att få fortsätta till nästa rond. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Väldigt nära. Väldigt nära. Väldigt nära. En gång till. Okej, Harry. Jag tror att du har gjort tillräckligt. Ugh.
I love you more, yeah.
Använd filtangenterna för att styra din kvastkäpp åt vänster, höger, upp och ner. Quidditch-skydd. Se till att du inte tar så mycket skada av dunkarna och den andra sökaren. Du flyger automatiskt nära kvicken. Så ja, Harry. Du har det nästan. Quidditch är en tuff sport, men skydden hjälper Harry. En Nimbus 2001 ger dig välbehövlig fart. Såja! Tackla till dig ordentligt så att du kan fånga kvicken. Såja, Harry! Häng på kvicken! Du har den nästan! Den här leder till fängelsehålorna. Nu. Försök att inte tänka på allt struntprat om hemligheternas kammare. Koncentrera dig på symbolen framför dig. Trollstaven kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis när trollstaven passerar över pilarna måste du trycka på motsvarande piltangent. Den här övningen har 3 nivåer. På varje nivå måste du lyckas träffa alla pilarna perfekt. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Bra! Du har klarat alla de nödvändiga övningarna. 15 poäng till Gryffindor.
Ektoplasma gör att du förlorar livskraft. Ju längre kontakt du har med ektoplasman, desto mer livskraft förlorar du. Där är Kvicka! Här kommer Potter! Otur, Gryffindor! Hufflepuff sökare är ute efter Kvicka. Se upp för Duncan, Harry! De duckade för Duncan den här gången. Misslyckat! Kvicka... Nej, Kvicka kom undan. Han vänder, han sticker sig. Och missar! Här kommer Hufflepuff sökare! Potter från Gryffindor missar Kvicka med knapp marginal. Häng med, Harry! Dunkare! Han tappar Kvicka! En knapp träff! Vilket konststycke! Han tog den! Matchpoäng för Gryffindor! Gryffindor har vunnit matchen! Vi hoppas att ni har tagit om dagens tävling.
Det här är Lee Jordan som tackar för sig. Det är klassrummet för trolldryckskonst. Bäst. Hör du Harry, vill du byta? Alla
Alohomora. Här är stora... Idag har du äran att få duellera med stolta eleverna. Harry, nu kommer du att duellera med någon. Får jag presentera din nästa motståndare? Hufflepuff kommer idag att besegra. Idag har du äran att få duellera med stolta eleverna. Harry, nu kommer du att duellera med någon. Expelliarmus! Men förvänta dig ingen speciellt. Idag har du äran att få duellera med stolta eleverna. Expelliarmus! Får jag presentera din nästa motståndare? Idag har du äran att få duellera med stolta eleverna. Slytherin får en oförtjänt smäll. Expelliarmus! Harry, nu kommer du att duellera med någon av dina. Idag har du äran att få duellera. Tjena Harry, vill du byta? Vad har du? Jag har en Nimbus 2001. Den bästa modellen som finns tillgänglig för allmänheten. Du är en mycket medveten kund, Harry. Ledsen, gamle vän. Jag har helt slut på lagret. Kom tillbaka senare. Då så, Mr. Potter, fixera blicken på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs formen. Precis när trollstaven passerar över pilen trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har 3 delar. I varje del måste du göra rätt för att få fortsätta. Är du beredd att försöka? Rond 1, kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 5 poäng till Gryffindor! Rond 2, kör!
Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Bra! Du har klarat alla övningar i fin form. 15 poäng till Gryffindor. Svampar kan släppa ut ett moln av giftig gas, Harry. Undvik dem, eller använd Defendo för att skära av deras fot. Taggiga stickplantor skjuter. Bokgripare i trädan där som vackrar vidinträden. Kasta ditt händer på dem för att få dem att försvinna. Defend.
Defender. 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 Vi vet alla vad det är. Kvicken! Ännu en knapp miss. Bra försök! Hon släpper sin på kvicken. Flyger med sig att satsa på topp. Slytherin har klonken! Jag har fått mer ont av att skuggor har fallit på mig, Potter. Vi kommer att ge en genomgående beskrivning. All action är rämnad så fort den är tillgänglig. Tjena, Harry. Vill du byta? Vi köper i storpack och hela förtjänsten går dig till godo. Defender. Defender.
inte ett nytt överfall. Mr. Potter, vad har hänt här? Jag vet inte, jag hittade honom så här. Följ med mig, Potter. Professorn, jag lovar att jag inte... Det här ligger inte längre i mina händer, Potter. Genom den här dörren, Potter. Det här måste vara professor Dumbledores rum. Alla på morgonen. Till nästa gång. Tjena Harry, vill du byta? Vi köper i storpack och hela förtjänsten går dig till godo. Defend me.
Defender. Sätt fart, Harry. Kvicken, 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 kvicken! Här kommer Gryffindors sökare. Hufflepuffs sökare är ute efter kvicken. Dunkare! Ännu en knapp miss. Hufflepuffs dagarklonken. En dunkare på väg till Harry Potter. Här kommer Hufflepuffs sökare. Hufflepuff är mål. Klonken erövras av Hufflepuff. Potter är redo för dödsstöten. Han kommer närmare. Det här är otroligt. Fick han... Nej, Kvicken kom undan. Han vänder. Han sträcker sig. Och missar. Ja! Perfekt fångat. Potter tar hem matchen av Gryffindor. Gryffindor har vunnit matchen. Det här är Lee Jordan som tackar för sig.
rent blod. Aha, det är lösenordet. Jag kan säkert använda det för att komma in i min sällskapsrum. Skull! Flipendo! Alohomora! Jag tyckte att jag såg en Gryffindor leva här inne! Alohomora! Vad är du här nere? Harry Potter? Nej, han kan inte vara här inne. Professor Snape! Ah!
Koncentrera dig på symbolen framför dig. Låt inte mitt vackra utseende distrahera dig. Trollstaven som dyker upp framför dig kommer att röra sig längs formen. När trollstaven är placerad precis över pilen trycker du på motsvarande piltangent för att träffa målet. Den här övningen består av 3 delar. I varje del måste du träffa alla spetsar i rätt ordning för att få fortsätta. Rond 1. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Härligt, grabben. Du har klarat alla övningarna. 15 poäng till Gryffindor.
Jag är vid Spongify-utmaningen. Kvicken har presenterat sig! Titta på skottet! Han är ute efter Kvicken! Här kommer Slytherins sökare! Var hittar du kvastköpen på dig? Slytherins sökare satt på ta Kvicken! Här kommer en dunkare! Den dunkaren kom nära! Beskrivning av all action är denna så fort den är tillgänglig. Försök att föreställa er den hektiska kamp som pågår i denna. Det gör jag. Här är klassrummet för försvar mot svartkonster.
Kvicken, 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 kvicken! Åh, det var nära! Till och med ormarna tycker att du är tråkig, Potter. Här kommer Slytherin! Jag vinkar ut att din lilla flickvän Ginny Weasley, Potter. Kvicken, nej, kvicken kom undan. Ah, han tappar kvicken. Min uggla landade på mig hård under den här gången. Vi kommer att ge en genomgående beskrivning. All action är denna, så fort den är tillgänglig. Tjena Harry, vill du byta? Vad har du? Jag har Quidditch-skydd, precis som de Chudley-kanonerna använder. Jag är säker på att du blir nöjd med ditt köp, Harry. Ledsen, Harry. Jag har inget att sälja till dig för tillfället. Hallå? Är du intresserad av ett byte? Är du intresserad av ett byte? Ah.
Bit honom, mina barn!
Hör upp! Elever, hör upp! Rektorn vill säga några ord till er. Tyst! Det är faktiskt inte för sent att förlora elevhemspoängen.